Games content har vi försökt få upp. För ett år sedan så fick vi i uppdrag att främja vidareutvecklingen av det offentliga arbetet med öppen data. Varför vill Tillväxtverket smyglansera en plattform? Ja, det här tycker vi är jätteviktigt som resultat av det uppdrag vi har haft nu senaste året. Att lansera den här plattformen som vi fortsätter jobba vidare på. Data har en mycket större likviditet. Den rör sig snabbare och horisontellt. Och det är det här vi behöver lära oss att utnyttja. Hur stort är behovet av en plattform för öppen och datadriven innovation? Jag tror att behovet är ganska stort. Det är många som redan gör det här, men det finns ett behov av att samla alla utmaningar på ett ställe så vi verkligen ser hur mycket som är på gång och runt det så kan vi mobilisera massa goda krafter. Skulle ni ha någon nytta av en plattform som är nationell för innovationstävlingar? Ja, men vi har faktiskt på att fundera på det där. Vi har haft en väldigt enkel lösning nu som vi inte kan ha framöver. Så vi håller på att fundera på hur vi ska göra det framöver. Så att, om vi kan hitta något gemensamt som vi kan använda så vore det faktiskt väldigt, väldigt bra. Att vi kan få effekt av all den här datan, att den kommer till nytta och blir på något sätt implementerad, att vi kan få till den funktionen. Så jag tyckte det var lite spännande att vi pratade lite om matchning också mellan behov och lösningar. Så att vi får till den biten, inte att det bara blir innovationstävlingar någon gör och sen bara hamnar i någon slags innovationskyrkogård, utan det blir någon verklig effekt och implementering. Och det tror jag den här plattformen verkligen kan bidra till. Om vi kan samla många aktörer på ett och samma ställe, då kommer marknaden också vilja utveckla saker och ting. Elias Arnestrand, Trafiklab, vad säger du? Jag skulle säga att det är viktigt att nå ut till nya målgrupper som kanske normalt sett inte jobbar mot offentlig sektor, utan som kan få upp ögonen för vad mycket spännande det faktiskt finns att ta tag i inom offentlig sektor. Och det tror vi också behöver ny kompetens och nytt tänk. Jag tror att vi kommer kunna dra jättestor nytta och använda varandra i den här innovationsplattformen med våra innovationstävlingar till exempel. Jag kommer från PTS. Vad får nu inte glömmas bort när den här plattformen går vidare i utvecklingsarbetet? Jag tycker det viktigaste är att man verkligen utgår från behov och engagemang hos företagen och organisationerna som ska skapa den digitala innovationen. Man får inte fastna här inifrån uttänket att vi har en challenge som vi vill lägga ut, utan det måste finnas någon som vill lösa challengen också, utmaningen. Det perspektivet tror jag är jätteviktigt. På vilket sätt kan Ödis ha nytta av en sån här plattform? Projektet ÖDIS, ökad användning av öppna data i Storstockholmsregionen, kan ha nytta av den här plattformen genom att vi kan hitta folk som vill ha data. Vi ska ge företag den data de vill ha på det sätt de vill ha den, det är vårt mål. Och då måste vi få kontakt med de företagen, och här kan vi nå ut till en mycket större publik än vad vi själva förmår hitta. Varför är du här idag? Jag tycker om att det här med rubriken öppna data lockade mig hit. Och anledningen är att jag har ganska länge jobbat med öppen innovation i öppna verktyg, öppen källkod, och är nu på väg in och se på samarbete kring öppna data. Kanske med offentliga aktörer, men också mellan olika företag. Vad har ni för projekt på gång? Vi har ett litet förstudieprojekt tillsammans med RISE som Vinnova har stoppat in en slant i, och vi ska undersöka med företagen i Mobile Heights vad de har för behov och idéer kring att arbeta med öppna delade data. Och på vilket sätt skulle ni kunna komma att använda en plattform för detta? Ja, den här typen av teknisk plattform som vi pratar om här, det är ju någon slags matchmaking. Så den kan vi ju också kan ju kanske bli en katalysator för olika företag att jobba kring offentlig öppen data.